Hej! Jag ska tala här om det här programmet Convoy Bomb som jag skrev 1983 när jag var 16 år och gick första året i gymnasiet. Så det var på våren i maj som jag skrev det här. Då är det här att ditt uppdrag är att sänka alla fartyg i en konvoj. Konvojen består av fem handelsfartyg. Du får poäng för varje sänkt skepp och poängavdrag för varje överflygning. För att fälla en bomb, tryck ner B tills du ser bomben falla. Du kan inte fälla nästa bomb förrän den förra har landat. Du kan ej reglera höjden eftersom du är pilot utan bombfällare. För att börja, tryck på New Line. Det är samma sak som Enter eller Retur på normala datorer. Men där var ju då skrivet på ZX81. ZX81 hade oftast vit bakgrund. Men jag hade en speciell knapp på min som jag kunde ändra från vit till svart bakgrund. Ja, då flyger vi här då. Och då ska man trycka på B för att fälla bomben då. Då går den iväg där och det är ju lite luftmotstånd så därför bromsas den in då. Så där träffar vi då. Så, kommer vi till nästa omgång här. Se om jag lyckas här. Man ser att båten här blir lite deformerad. Nu blev den träffad där. Men se. Ja, vi träffade där också tror jag. Nej, det gjorde vi inte. Den är fortfarande skadad. Det är att den blir sådär konstig, det är när jag raderar skärmen där i nederdelen för att ta bort bommen då som blev. Då raderas innanmätet av båten, för det är bara ytterkanterna i början av båten som ritas ut. Och samma sak med flygplanet. Så flygplanet är bara två pixlar som ritas ut, sen raderas de då i bakändan då. Vill du spela spelet en gång till? Ja, då tar vi nej här då. Så. Och sen så går jag ur här. Och så ska jag prova här med att visa det här programmet då. Det är det skrivet i programspråket Forth och då har jag översatt det från ZX Forth till GForth, GNU Forth, för att kunna köra din terminal då på en modern dator. Den använder ju VT100 styrkoder och blockgrafik eller box grafik från Unicode för att åstadkomma samma tecken som fanns på ZX81. Och sen så är det då slumpgeneratorn här använder jag här. Men i ursprungsprogrammet så använder jag klockan då, frame counter, den som räknar varje bild för att få en slumpmässig värde. Och du ställer in höjden på flygplanet för det är slumpmässigt. Men här finns det en riktig slumpgenerator, den här. Ja, och då kan man programmera på olika sätt. Det finns ju olika metoder då. Till exempel top-down, då börjar man liksom att studera hur programmet ska vara på övergripande nivå. Och sen finns det då bottom-up, då börjar man från den lägsta nivån och bygger upp programmet. Så att man kan gör på bägge sätten, att man tänker ut den övergripande strategin för programmet. Hur flödet ska vara. Och sen så
får man då experimentera lite med orden på, eller funktionerna på lägsta nivån. Funktionen heter ord i Forth. Så att om vi tittar här på huvudprogrammet här då, Convoy Bomb. Så det här är ju Hide Cursor, det är för att det inte ska störa markören då. För det är den som ritar de här spritesen då, eller figurerna på skärmen. Och sen visar jag då instruktionerna. Och sen så är det här demoläget då först när man ser flygplanet och båten kör omkring. Och sen när man trycker på New Line så kommer man då till nästa program här som heter Beaver. Det är väl för bomb. Och då spelar man spelet då. Och sen när man då har klarat det här, eller båten har kört, eller man har varit fem båtar då och slutar på spelet, och då kommer man till Home. Och så gör man radbrytningar, flera stycken, och sen frågar man då, vill du spela igen? Ja eller nej? Och sen då, här ska man avgöra om man har tryckt på ja eller nej. Så då loopar man här ända tills man trycker N eller J. Och sen så avgör man här om det var N, då ska man sluta då. Ja, och sen gör man clear screen, alltså tömmer skärmen. Och skriver då adjö, hoppas ni hade trevligt. Och sen så gör jag radbrytning, så visar jag markören igen. Show cursor. Och det kommer ju då från mitt andra program där som det här använder. För att simulera då den här blockgrafiken så har jag tidigare skrivit här semi-graphics, som jag gjort en annan video om. För att vissa hemdatorer hade inte en riktig grafikskärm, utan då fick man åstadkomma grafiken med hjälp av speciella tecken som var indelade i fyra delar i ZX81-fallet, eller ett block var indelat i sex delar i ABC80-fallet då, och TRS80, så en amerikansk dator. Så då kunde man göra viss enkel grafik. Men sen hade ju egentligen ZX81 möjlighet till högupplösande grafik. Det var bara det att man insåg inte det från långt senare. Och då har man gjort om RAM-packen, bytt ut några dioder där, och då fungerar högupplösande grafik. Men det är klart, det kräver ju mer program, och det drog ju mycket minne. En bildskärm tog ju 6 kilobyte, så det var ju ganska mycket då på den tiden. Men jag hade byggt ut min ZX81 med 56 kilobyte RAM, så att för min del hade det gått bra att köra den. Ja, så att här ser man till exempel explosionen då explodera. Då suddar man först, och sen den här nederdelen, sudda är för att sudda ritar över mellanslag då. Grafiken är nederdelen av fönstret. Sen är det en massa pixlar här, alltså picture elements, som sätts ut då. Så att det ser ut som en explosion. Och där är boom, det är ju också ritas ut, plottas ut. Ja, så finns det träff här då. Så att det här med frågetecken, det är ju en sån som avgör om det träffar eller inte. Sen finns det då bomber, det är att om man har bomben, den, ja just det, där man sett, det är en variabel som man sätter till noll när man har träffat, eller den har bommat. För då har man ingen bomb längre. Ja, så att vill man då lära sig Forth, så är fortfarande den bästa metoden även den här boken Starting Forth av Leo Brody. Och
Den finns då att läsa gratis på nätet då som webbsida med de ursprungliga illustrationerna också. För den här författaren var ju också en bra tecknare. Och så är det då förord här av Charles H. Moore som är då han som uppfann programspråket Fort. Och då hade jag ju ZX Fort och då hade jag de här manualerna som följer med. Det är bara tunna böcker här. Men de, det är en sorts FIG Fort, alltså Force Interest Group Fort. Så det är i stort sett liksom en standard, eller det var en public domain Fort som många gjorde till olika datorer då, anpassade till olika datorer. Och sen editorn då. För det var en radeditor, så det var en väldigt besvärlig editor. Man fick skriva in liksom liksom 3D och så skriver man vad man skulle skriva. Eller det kanske 3D radera rad 3 och sådär. Så kanske man la till med något annat kommando och så. Det var lite besvärligt att redigera. Men det gick ju ändå. Och sen så hade den speciella tecken då. För den hade ju ASCII Fort. ZX81 hade normalt en annan kodning av tecknen. Men sen hade de då ett speciellt ROM för tecken. Men jag hade inte det ROMet så då fick jag andra tecken än de som är här. Då fick jag inverterade vanliga tecken istället. Som då visade de här nya tecknen. Så att det fanns liksom inte hakparenteser och sånt på ZX81. Utan då fick jag andra tecken istället. Till exempel inverterat citattecken till exempel kunde man få. Sådär. Så det var det. Ja, men det är en klisteretikett där som man var meningen man skulle sätta fast. Men jag la den bara ovanpå min ZX81 så tryckte man liksom igenom här så. Så det är mina fingeravtryck här på detta pappret. Eller plasten. Ja, då ska vi se här. Då kan vi gå ur här då med Ctrl X. Vi ser här. Ja, förresten. Vi ser här. Vi listar detta här. För sig, alltså listar filinformationen. Ja, då ser man att den är exekverbar här. Så då kan man köra den så här om man vill. Jag kan faktiskt visa det vanliga sättet att starta. Det är ju att man startar så här. Men då kan man starta så här också. Om man har gjort den exekverbar. Den startar inte av sig själv, men det går att göra den så att den startar av sig själv också. Men jag vill inte göra det för att jag vill kunna göra lite inställningar och sånt i programmet innan. Eller efter också. Ja, så att vad då kör jag en omgång till här. Så det där vattnet då, det är de här gråa grafiktecknen som finns i ZX81. Ja, där är den lite konstig där. Ja, nu träffar jag efter där, då blir det bom och då raderas nederdelen där och då fylls båten i. Ursprungliga programmet hade kod som fyllde i innerdelen av båten också. Men det har jag inte gjort nu för jag tänkte jag skulle radera på något annat sätt i framtiden. Att radera mer exakt det som är utritat istället för att radera allting. Ja, så att man får ju poäng varje gång man träffar och sen så
förlorar man poäng för varje överflygning då. Det som det står i instruktionerna. Ja, och sen, jag tror inte det här spelet är inte så jättekul, men ja, det kanske är roligt för mindre barn kanske. Men det har ju rätt dålig moral, för att man bombar ju då fredliga lastfartyg och de har ingen möjlighet att försvara sig. Men det är klart att man kan lägga till jaktflygplan och annat så att man riskerar att bli nedskjuten eller luftvärnskanoner på båtarna. Men det har jag inte gjort. Ja, sen har man då avbrytit här. För att det finns ju, man skulle ju haft Q här att den kunde avbrytit, men det gör man inte, utan man får trycka C här. Och då har man ingen markör längre. Men då kan man skriva det här show cursor, för det funkar här. Och sån här namn completion, alltså den lägger till. Man trycker på tab så att man behöver inte skriva hela ordet. Så nu har vi fått markören här igen. Ja, man kan skriva här C. Då kan man säga hur orden ser ut inuti. Men det är inte alltid tillförlitligt, för att det är inte riktigt. Den dekompilerar ju programmet då. Och det blir inte alltid samma som det man skrev in från början. Så att Fortprogrammen lagas i en sorts bytecode, precis som Java. Men det är inte riktigt samma som, exakt samma som bytecode, men det är ju liknande i alla fall. Så det går att dekompilera programmet i alla fall. Kan man också säga till exempel. Ja, här är ett exempel på att det inte stämmer alls. För det står begin while. Och sen finns det en while till. Och sen finns det until. Så att det är ju fel. Men det är bara för att den vissa av de här var if istället. Så att det är bara för att den lägger in koder och sen fungerar det på ett annat sätt. Men, ja. Se här. Ja, jag fick ju ha fördröjning här, så jag har fördröjning 10 millisekunder varje gång jag plottar eller anplottar. Alltså varje gång jag sätter ut en bildpunkt. För jag har lagt in det här dröj där då. Och det är ju en nolla här, men det ska ju föreställa ett danskt ö. Men det var så man fick göra när man skulle skriva, försöka skriva på svenska. I Forth då. Eller på ZX81, för den hade ju inte ö. Och nu har jag lagt till ö i kommentarer och i texten då. Det här visa p betyder visa poäng. Och då är det ö där till exempel. Har vi då flygplan, det ritar ut flygplanet, och det består ju bara av två plottkommandon, så det är väldigt energisnålt. Men sen är det svårare då när man flyger, för då ska man ju ta bort de här baken på planet. Det där gör man unplot två gånger. Ja, så här är det random, och då hade jag ju den här tidsfunktionen tidigare. Jag berättade om att jag tar reda på den här frame counten, alltså hur många bilder den har visat sedan den startade datorn. Nedre byten där. Eller minst signifikanta byten. Ja, just det. Sen var det då att en skärm saknades, för att jag
har ju ett RAM-diskprogram som jag har skrivit själv för att lagra lättare kunna utveckla programmen, och då var det lite något fel på det, så det lagrar inte sida 2 då. Ja, det var samma. Men då har jag lagt till den själv då, eller lagt till det som saknades. För det var toppen på båten. Så den är inte lika fin som den var från början, men den är ungefär, jag fick hitta på själv här. Men jag har ju anteckningar om dina gamla kollegieblock och sånt, att hur det skulle se ut, för jag ritar ju upp det där. Jag drar ju skepp och sen flyt, och då ritar man ut skeppet här, och där minskar man x-axis, det är x-koordinaten för skeppet. Till exempel xf, det är x-koordinaten för flygplanet. Och sen finns det då vattnet här och ritas ut, och då använder man en sån, det finns då Symbols for Legacy Computing. De här gamla tecknen som fanns på gamla hemdatorer finns numera i Unicode. Då kan man skriva ut det här med x emitt, det här gråa tecknet då, 9618 decimalt. Ja, det här visar då det här demoläget då. Och då flyger man ju här och flyter och flyger. Och sen kollar man om man har tryckt retur här, 13 då. Då ska man avsluta det. Och då kommer man till nästa, det här B-kommandot då, som är huvudspelet då. Ja, se. Ja, bombinit. Där kan man trycka på lilla B eller stora B. Det är någonting, innan fanns det ju bara, på ZX81 finns det bara en storlek på bokstäverna, stora bokstäver, och då har jag lagt till det här i efterhand. För att ibland kör man ju med caps lock på, och då kanske man inte kan trycka på bombknappen. Men nu måste man ändå trycka på lilla J och lilla N för att svara på de frågorna, om man fortsätter eller inte. Så att, men då kan jag åtminstone spela början av spelet med Caps Lock i alla fall. Ja, så jag tror N håller reda på antalet poäng här. Ja, den här syntaxfärgningen då som jag har här, den ingår inte i Nano från början, utan den hittar jag då på Arch Linux hemsida. Jag kör ju det här i Windows då med WSL1. Det finns ju WSL2 nu, men jag kör fortfarande 1 för att den stödjer USB, ja, lättare då. För jag använder även USB-kommunikation från Linux inuti Windows för att programmera olika hårdvaror. Så att, ja, Forth används ju fortfarande. Det finns kanske tre företag i världen som utvecklar Forth-program, och då används de i sådana tillämpningar där man behöver väldigt säkra program, till exempel rymdsonder eller radioteleskop och andra. Eller det med att det har blivit, det har kommit in i den branschen, för han grundaren då och jobbar där från början. Ja, ska vi se, nu står det modified här, men jag har inte modifierat det, så då trycker vi ja, Ctrl X här. Ja, det här är, det är den shebangen här som det heter. Det är den som gör att man kan starta det programmet utan att skriva gforth. Man kan starta ett sånt vanligt exekverbart program. Jag har kvar det här. Forth är ju då blockstrukturerat. Jag har kvar den här. Varje sida var 1 kilobyte. Det var 64 rader och, eller 64 i bredd och 16 rader.
Och då har jag kvar lite av den strukturen, fast jag har lagt till flera av dem. Jag har fortfarande bara 64 i bredd här. Tecken i bredd. Ja, då är vi snart klara här. Om vi ser om jag hade något. Ja, just det. Det var det här. Vi ser om jag hittar det här. Ja, just det här. Detta kunde jag definiera som ett eget ord. Men det är det för att när man då tryckte på ZX81, då läste man av vilken knapp som var nedtryckt för tillfället. Men här i Linux så har man ju buffertar. Och då fungerar det lite dåligt i spel, för att om man håller ner knappen länge så går den in i keyboard repeat, och då får man liksom kanske 100 ben då i rad när man, och då kommer den fortsätta bomba liksom fast man har släppt knappen efteråt. Och då löser jag det här genom att ha en loop här där jag läser av knappen, om det finns en knapp, och i så fall läser jag ut värdet och kastar det, och sen repeterar jag. Så på så sätt så tömmer jag bufferten här innan man kan börja trycka igen. För man kan inte trycka, alltså man får ju hålla ner knappen när man fäller bomben, men det går inte att fälla flera bomber efter varandra från den första landet. Annars skulle det bli ett mer komplicerat spel ju. Ja, så det är lite skillnad det här mellan de gamla datorerna, när man kände av exakt vilken knapp man hade nere vid ett visst tillfälle, och här är det då buffertar och så. Men det går ju för att funka på samma sätt ändå, så att man får samma spelkänsla som man hade tidigare. Ja, så jag hoppas fler då, om ni har gamla Fort-program, att ni översätter dem till moderna terminalprogram så att man kan köra dem i terminalen. För det finns ju fortfarande folk som jobbar mycket på kommandoraden, och då kanske de behöver lite roliga spel för att muntra upp sig då och då. Och ja, Windows stödjer ju även musik nu, att man kan spela toner och sånt i terminalen med speciella koder. Ja, okej. Vi ser här. Notar det. Så. Så. Ja, man kan använda stora eller små bokstäver i Fort när man programmerar, för att det är okänsligt för bokstavsstorleken då. Case insensitive. Men den kommer ändå ihåg vilken storlek man har definierat den med, så den använder den storleken då när man gör det här completion med tab. Jaha, det här är ett nytt enspelningssystem för mig. Det heter OBS. Och det kommer från Microsoft Store, och det är ett öppen källkodprogram för att göra videoinspelning. Så att jag har en liten gubbe då som ska vara nere i hörnet och prata. Ja, okej. Tack för mig.